Tjena legender, idag är sista dagen innan vi drar till Mexiko. Så nu måste vi iväg och fixa allting innan vi drar. Hej. Vi tog precis de sista GoPro-batterierna. Jaha. Skönt va? Hur många batterier har vi nu då? Det är skitbra, jag kommer filma massor. Hur har det gått då? Alltså jag är helt slut. Vi fick träna massor med kondition idag. På hopprep och ro och cykel och grejer. Alltså fy fan. Men det är bra träning så att jag ska inte... Det kommer bli bättre. Nu är vi på vaccinationsstudion. Visste ni att det bara kostar typ så här, men det kostar typ ingenting att få en influensaspruta. Och det är så värt för att om jag blir sjuk och vi är sjuka typ så här 2 veckor eller någonting i svininfluensan. Alltså det är så värt 150 spänn så vet man att man inte är sjuk. Och så ska vi även ta vad de nu rekommenderar egentligen. För Mexiko. Och ja, vi vet att vi är ute i sista minuten. Men det är bättre att ta den än inte alls ta det. Det här kommer egentligen inte alls hjälpa för den här resan. Man måste säkert göra det flera veckor innan. Ja. Men vi ska ju även iväg på en resa till Thailand. I december. Ja, så att det här är för den resan också. Oh, jag hatar det här. Alltså jag hatar sprutor. För er som inte vet om det. Alltså jag är spruträdd. Jag ska inte säga att jag har en fobi att jag absolut inte kan göra det. Men alltså det är så jag kan absolut inte kolla på det. Så förhoppningsvis simmar jag inte. Är du rädd alltså? Alltså jag hatar att ta blodprov. Det är mina så här hatgrejer alltså. Men det här är ju ännu värre. Det här är ju typ ont. Fan, att spruta in något igen. Men jag fick ont sist i axeln, sist vi gjorde det här. Så att det satt kvar typ som en knall. Men alltså jag tror det gick så snabbt. Jag tänkte faktiskt, jag såg en karta här så jag tänkte ska visa er vart det är vi ska. Hit. Vi ska kolla på den här pyramiden som är där. Så vi kommer alltså vara här vid delfinen och sådär. Ska vi ta bägge i vänster då? Ja, eller det spelar ingen roll, jag vet inte. Så länge jag kan göra. Ta bägge i vänster då, så är det, om du kan få lite ont i armen så då är det ju bara en. Då har vi en stelkrampskjuta och en tvingel. Jag kan inte kolla på det här alltså. Titta på. Ska vi dupa på det här eller? Ja, och så slappnar av. Jag kommer nypa lite där, då känns det lite mindre. Ja, och det är... Jag bara försöker tänka på allt annat. Alltså, delfiner, sköldpaddor, ylfina. Tänk på all mat och sol som är... mat. Alltså, jag orkar inte mer. Du är så rolig. Alltså. Jag dör. Vad stolt jag är, vad duktig jag är. Hur känns det, Conor? Jag vet inte. Alltså, det kommer bara sticka till. Åh, vad läskigt. Gjorde det ont? Alltså jag har ju generellt sett ont i mina vänstra axlar hela tiden, så det var lite mysigt så här. Terapi för en liksom. Det svider fortfarande i min axel, gör det hos dig? Ja, det känns lite ont, ja. Men inte så här jättemycket. Men nej, det men känns... man känner att det är någon som har varit. Ja, men alltså det är någon som har sprutat in någonting, ett annat medel som inte hör hemma i vår kropp. Jag börjar tänka på Venom nu. Tänk om vi har blivit så här insprutade med så här gift. Men eftersom vi redan har skydd mot hepatit A, sa han, så kommer vi ändå vara hyfsat säkra i Mexiko. För att det är typ det absolut viktigaste. Nu är vi på väg och ska lämna lilla Kasper. Om ni undrar varför jag ser helt tårögd och svullen ut i hela ansiktet, så är det för att det är jag. Vi har haft en pers. Kasper var borta. Så jag var panikslagen. Först duschade jag sådär och tänkte inte på att han inte var där. Men sen så började jag såhär, men vad fan är Kasper? För han brukar ju alltid komma så här när man kommer hem. Och var han helt borta. Och jag bara letade överallt, under alla tecken, under alla filtar, i sängen, i hans sängar. Alltså inne i skåp. Han var borta och jag bara, åh nej, vad ska jag göra? Jag får panik. Så jag smsade Therese att han var borta, för jag skulle lämna honom där. Och sen smsade jag dig i panik. Alltså, på riktigt, det var kris i mitt huvud. Alltså, det var bara, fy fan, jag fattar inte vad som hade hänt. Alltså. Och jag bara, hur ska han ha kommit ut? Och vanligtvis, han ska inte rymma heller, han är som värdefostrad. Så att jag hade helt panik och tänkte att nu är han tagen, nu kommer han ut, och sen så var det någon som tog honom. Jag till och med ringde polisen, höll på att ringa polisen, och så helt plötsligt så kom jag på att shit, det är inte kollat. Så då började upp med mina lådor, och min underklädeslåda som är längst ner, där låg han. Konrad, du hade stängt in honom. Alltså grejen var så här, innan Emma kom hem så hade jag städat så här, med hög musik. Så jag hade dammsugit, jag hade så här, plockat undan, man vill komma hem till en fin lägenhet helt enkelt. Och då hade jag säkert bara stängt ut det. Alltså han brukar aldrig ligga i den lådan, så jag måste stänga bara. Kasper, så får man inte göra. När jag hade ropat efter honom och skrikit efter honom och så här, vart är du Kasper? Så här, han hade inte sagt ett knyst, så han bara varit helt tyst liksom. Och jag var ändå rätt lugn när jag kom hem, för när Emma brukar få panik då tänker jag att hon har inte kollat överallt. Så det första jag gör är att dubbelkolla en gång till och bara, han är fan ingenstans. Och då började jag bli rädd. Så här, redan vid det laget så här, jag bara sitter och gråtit i säkert en timme liksom. Men han har legat gott, så alltså, han låg där och gosade och ville inte komma ut när jag öppnade. Men
Åh herregud, vilken hjärtattack alltså. Men i alla fall, jag trodde att vi inte skulle få åka på semester och att jag skulle liksom spendera liksom allting och bli ledsen och att Kasper skulle vara bortsprungen och jag skulle hålla på med polisen. Men allt det där kan vi kasta i papperskorgen. Det hände inte. Och nu är vi på väg att lämna honom. Det känns mycket svårare att lämna honom nu när det här har hänt alltså. Vart kommer Kasper vara? Och vart är vi på väg nu? Och vi är nämligen på väg till Therese. För hon och Anders ska passa Kasper. Ja. Och det ska bli jättekul att se faktiskt. Jag kommer såhär, jag menar såhär, för han kommer ju få bo med två andra som är hundar. Och kommer kunna liksom vara lite såhär storbror till dem. I alla fall i två veckor. Alltså hon kommer ju ha ett hunddagis. Ja. Det är lite roligt. Det ska bli kul. Men förhoppningsvis, och Kasper han är ju faktiskt välfostrad och sådär. Förhoppningsvis kanske han kan lära de här små valparna ett och annat. Han brukar ju med mig på valpkurser och sånt där. När jag höll kurser fast för länge, länge sedan. Hej! Ja, det är klart. Gud, men det var ju en skällande hund. Jag var så här, tänkte att den är skällande hund. De kanske kommer. De sover. Jag var helt slutet. Ja, men gud, skojar du? Åh, men gud. Jag med. Nej, du har inte träffat dem. Det känns som att jag har träffat dem för jag klippte video. Här har sin lilla, här har lite filter och... Åh, ja. Oh, vad bra, då kan han ligga och sova. Ja, precis. Therese, sa inte du att man kunde äta de här? Hur då? Alltså, du måste förklara, hur gör man då? Nej, men jag har ingen aning, han sa det bara. Det är inte så här vegan typ snack som du sitter och... lite hårt, vilka supertänder du hade haft. Ja, men de är ju väldigt fina. Och de lär ju hålla länge, alltså så här. Men gud, berätta nu, när åker ni imorgon? Oj gud, klockan 9 i morgonen. Det kommer gå jättebra det här. Och vi sitter med också i sånt där litet hus. Ja, vi får du upp det en gång. Ja. Oj, han har redan skärmat in sig. Ja, herregud. Hon är gosig. Får lära henne vacker tass. Ja, verkligen. Är du redo? Ska vi ta oss hem? Ja, alltså man fastnar ju. De håller på och leker, Ronny och Kasper. Hej! Så de är mysiga. Oj. Men gud vad du är söt alltså. Ja, söt hon säger. Man bara, som du säger, man bara sitter och kollar hela tiden. Fan, har du varit trea i rangordning då, här hemma? Ja. Istället för två. Kasper var fyra. Två. Ja. Han blir fyra. Ja, men ni får ha det så där då. Lycka till. Så. Var det bra nu? Ja, tack så mycket. Hej då, Kasper. Alltså. Hej då. Alltså. Men ett litet as. Wow. Jaha. Hej, kom han då. Ska du inte komma och säga hej då på? Kasper, kom då. Jag kommer och säger, för jag säger hej då till dig. Nej. Therese, dina hundar vill säga hej då. Nej, vad är Kasper verkligen en hund? Ja. Jag var på 100 för att man är stulen. Jag var ju också såhär. Lilla gumpen, ja. Han kommer ha det jättebra här, helt klart. Sköt om er. Ja. Ja. Samma. Har du bra nu? Ja. Hej då. Nu är klockan mitt i natten, säkert 4 på morgonen eller något sånt där. Och vi har fortfarande gått och lagt oss. För att när vi åker till Mexiko så kommer det vara en annan tidszon. Så därför så är det bättre att vi går och lägger oss och somnar på planet och vaknar upp i bra tid när vi kommer dit istället. Men vilket fall som helst så har jag packat nu. Eller jag har packat typ i 3 dagar eller något sånt där. Men jag tror jag har fått med mig typ... Ja, allting det viktigaste. Barkläder, lite så här tunna grejer som ändå kyler kroppen, men som man inte får. Jag är så rädd att bli bränd, alltså jag vill verkligen inte bli bränd. Vi har typ 50 olika solskyddsfaktorer med oss. Alltså det är helt galet. En sak som jag har försökt att hitta som jag inte riktigt hittat är solskydd som är bra för korallrev. För att jag hörde av vår personliga tränare att det är tydligen väldigt dåligt för korallreven när folk har solskydd på sig. Bara för att det liksom förgiftar korallreven. Och det vill jag verkligen inte ska hända. Så att, har ni några tips på någon bra solskydd som vi kanske kan köpa där nere eller där borta som är bra för korallreven, så skriv jättegärna en kommentar om det. För att det var verkligen jättehemskt när jag fick höra på det. Alltså det här är helt fantastiskt. Jag fattar inte ens att vi ska åka om typ 2 timmar så ska vi sitta på en buss och vara på väg härifrån. Det kommer ni få se i nästa video. Så om ni gillar den här vloggen, tumma upp.
glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och önska oss lycka till på den här resan. Alltså jag hoppas verkligen att det går dit. Och framförallt så hoppas jag att vårat bagage kommer med. För det värsta, min värsta mardröm, det är nog att våra väskor försvinner på vägen. Och man står där utan alla kläder. Men nu ska vi tänka positivt. Så